för ögonen? Kaka. Kaka. Carry it. Ebba, akta dig nu. Nej, håll för. Tyra. Jag tittar. Ja, nu kan du ta av den. Oj, oj, oj. Jag sa ju att det var en. Tack. Varsågod. Tack, mamma. Varsågod. Det var cool. Patrik. Jag har haft den här. Va? Va? Varför? Ja! Tack så hemskt mycket. Skål! Bra färg på. De har haft den här innan. Ja, någon kille. Ganska smutsig. Tack så hemskt mycket, mamma och pappa. Varsågod.